En kanonbra funktion i Canvas är möjligheten att återanvända material. Men hur ska du kunna veta att allt funkar som du ska efter import? Ja, men det bästa är ju naturligtvis att gå igenom hela kursmaterialet noga och kontrollera allting. Gärna med Visa som student aktiverat. Men det är mycket att göra inför kursstart och jag förstår om du inte riktigt hinner med. Så jag ska visa ett sätt att snabbstäda genom att kontrollera det allra viktigaste. Jag ska visa de tre viktigaste kontrollerna som jag tycker att du alltid ska göra precis innan kursstart. Och på det första steget så ska jag visa några Canvas-funktioner som du kanske inte ens kände till. Det finns få saker som kan stressa studenter så mycket som när inlämningsdatumen inte stämmer. Ett väldigt snabbt sätt för dig att få en överblick, det är att gå till sidan Kursöversikt. För här får du en kurssammanfattning som listar alla inlämningsuppgifter efter datum. Och här ser jag direkt att det är ett fel. Första uppgiften är utgråd och det betyder alltså att tiden redan har gått ut. Men det går inte att redigera datum i den här vyn utan jag går till Uppgifter. Och här kommer en helt ny funktion. Genom att klicka på de tre prickarna till höger om en uppgift och välja Tilldela till så får du upp en sidomeny där du direkt kan justera inlämningsdatumet. Här ska det ju förstås vara 2024. Och sen är det bara att spara det så är det uppdaterat. Och du behöver alltså inte ens gå in i redigeringsläget för uppgiften. Det var väl fiffigt. Men det finns en annan funktion som är ännu fiffigare. Klicka på de tre prickarna uppe till höger och välj redigera uppgiftsdatum. Och kolla här! Alla inlämningsuppgifter listas efter de inlämningsdatum som gäller. Och jag kan redigera dem och spara samtliga ändringar på en gång. Nu vart jag redan nöjd så jag tar avbryt här. Gruppuppgifter är viktiga att ha koll på när du jobbar med importerat material. Du behöver se över deras inställningar senare, när studenterna finns i kursen och du har gjort de grupper som ska användas. Men eftersom det inte går att ändra gruppinställningarna för en uppgift efter att någon har lämnat in, så är det säkraste sättet att avpublicera dem så länge och publicera dem senare när grupperna är klara. Och du kan snabbt och enkelt avpublicera härifrån uppgifter. Det är bara att klicka på den lilla publiceringsmarkören. Länkar kan bli inaktuella av så många olika skäl. Det kan vara externa länkar som har slutat att fungera, eller det kan vara att du eller någon kollega har ändrat rubriken på en sida. Canvas kan kontrollera länkarna genom hela kursen till dig. Gå till Inställningar och leta upp länkvalideringen i högerkanten. Och sen klickar du på Starta länkvalidering och väntar en stund medan Canvas jobbar. Det här kan ta en liten stund. Ja, det här tog faktiskt ganska lång tid för min kurs. Säkert 10 minuter. Jag hann både kolla e-posten och hämta en kopp kaffe. Och resultatet var kanske lite nedslående, men väldigt mycket bättre för mig att få veta var problemen finns nu än att få veta dem från studenter som inte hittar materialet under kursens gång. Och nu vet jag exakt var i min kurs det finns problem och jag kan gå via de här länkarna för att komma direkt till den sidan eller frågan eller vad det nu är som har ett problem så att jag kan rätta till det innan kursstart. Lycka till med din städning!